Hej, hej, hej och välkomna till den här Butcher's Talk. Jag vet, vi är någon minut sen, men det är för att det regnar ute och för att vi skulle kunna grilla ute med ved så har vi varit tvungna att rigga med lite tält och annat. Men nu är vi igång och vad är på agendan idag? Jo, vi har Morse, vår schyssta, härliga, goa vänner på besök som ska berätta allt om dansk design, ja, om att elda på med ved. Vi kommer att gå ut ifrån studion lite grann. Vi kommer att dra på en wok här inne med en jävligt cool maskin. Så att det är väl vad vi kommer att göra. Och vi vet, klockan är 2:30, det är mitt på dagen. Hoppas att det är någon nu som redan nu är inne live. Och alla ni vet ju att vi kan se den här i efterhand. Vi kommer att lägga ut den på YouTube. Den kommer att finnas på vår sajt. Men nu ser vi... Välkommen Andreas. Tack så mycket Roy. Tack. Kul att vara här. Nå, var ska vi börja? Man kan väl börja med att säga, vi har haft en del personer här inne tidigare som har pratat om grillar och det har varit gasol och det har varit pellets och Johan från Trädgård som är din polare har varit här. Men nu ska vi snacka danskt och vi ska snacka design och vi ska snacka eld. Ja. Men är det någon skillnad? Ja, men det är klart det är skillnad, om inte annat så rent känslomässigt. Morse kommer jag från, som sagt. Det är ett danskt bolag, funnits i drygt 150-160 år. Ja. Man kan väl säga så, som många andra bolag förr så hade man ju inte detta som sin kärnverksamhet. Utan man, när du sa detta, vad menar du? Grillar? Då menar jag alltså, det som vi kallar för outdoor, grillar, utomhus, eldstäder och liknande. Och kaminer, vilket faktiskt är vår kärnverksamhet. Men då på 1850-talets slutar, då var det faktiskt ett... gjutjärnsföretag. Så att man gjorde stallfönster, gravkors, diverse grejer för köket. Och så på den vägen... Och kaminer? Nej, inte riktigt. Det kom lite senare faktiskt. Och en bit in på 1900-talet kom även kaminerna. Och Morse är ju en kunglig hovleverantör sedan 1915, som vi har varit i drygt plus 100 år faktiskt. Alltså kunglig hovleverantör, det låter ju väldigt häftigt. Det låter fancy. Alltså, vad gör man då? Alltså, kan vem som helst bli det? Inte vem som helst. Nej. Det finns ju vissa begränsningar i vad kungahusen vill ha och inte ha. Ja. Man kan ju säga så att Morse i Danmark, men det ska vara lite fräck, kan ju säga att det är som man på utrikes säger, det är ett household name. Alla vet ju, eller har en relation till det. Lite grann som vi gör med Volvo och Saab och liknande här. Utan det som man har gjort är att man har ju varit med och varit rätt progressiv redan från start. Att man har varit snabb att ändra och anpassa till vad marknaden vill ha, för att ta den slitna klyschan. Men så är det. Vi gillar klyschor ibland. Ja. Är de bara sanna och ger någonting så är det okej. Okay, liksom, va? Så det betyder Morse, dansk design, gjutjärn. Ja, och man kan säga så att på designbiten så finns det ju, man har haft ett antal olika designers. Både på kaminsidan och på utomhussidan. För oss i Sverige tror jag det mest kända namnet skulle vara prins Sigvard Bernadotte. Ja. Som har designat vissa kaminbitarna och likaså. Och det finns ju 5-6 stycken rätt så välrenommerade gentlemän och damer. Till exempel Fornon som vi kanske sveper för på vägen ut. Det är ju nu svänger Andreas sig med sina produktnamn. Va? Vi andra vet ju inte det, men vi kanske kan titta på det på vägen ut. Precis. Vad har du för website behöver vi med? Om det är någon som tänker, shit, han var cool den här killen, han var snygg, han låter som att han kan sin sak. Var tittar man på produkterna och beskrivningarna? Ja, vad har ni för webbadress? Säg så här, utgår man för att man gör snygg så lär vi inte ha några träffar. Men om man bortsar från den biten så annars är det morseway.com. Och där finns hela sortimentet med allting. Mm. Och det kan vara rätt intressant att titta på. Det är riktigt intressant. Ja, det är det. Och man kan säga att titta på våra produkter. Vi jobbar ju så mycket med hygge, alltså det här lite trevligheten i det danska. Men vi har även lagt till den här extra variabeln med designbiten. Ja. Och där skulle jag vilja säga att vi avviker väl lite grann från normen. Bland annat, till exempel inom grillbranschen, att våra produkter är lite mer runda, organiska, lite mer designade. Den här traditionella fyrkanten. Det är inget fel på det, men vi har valt en annan väg att gå. Och det har ju varit, eller det är ju rätt väl mottaget. Sen är det så, då talar vi ju bara om utseende på produkterna. Ja. Sen har ni ju faktiskt ett sätt också som är ved. Ja, precis. Sen har ni ju andra produkter, vi kommer ju studsa lite grann på dem. Men vi har ju faktiskt, du har ju varit här någon timme nu och förberett ute. Och vi kommer snart gå ut och grilla på en grill som vi faktiskt har här inne i vårat showroom och där vi filmar och även i vårt kontor. Och den får vi faktiskt
väldigt, väldigt mycket blickar. Vi har ju andra prylar här inne också, men, och det har jag ju sagt till. Det är många som stannar och känner och drar och tycker att det är tungt. Och där finns ingen, det är liksom mekaniskt liksom så, ja, riktigt. Man kan säga så pass mycket att den grill 17 vi tittar på, om man nu framhåller begreppet, den är rätt manlig grill, så att vidare. Ja. Det är en stor pjäs, det är en tung pjäs, det är plus 70 kilo. Det är gjutjärn och stål i kombination. Trust me, för jag har varit och hämtat den på ett annat ställe innan idag och jag vet att den är inte... Får du flexa dem nu? Ja, men det finns inget att flexa, det är det som är grejen. Nej, så den kommer vi titta på och det är en jättetrevlig produkt för att det är lite grann tillbaka till grunden, det här med att det är en öppen eld. Ja. Vi kommer inte prata så mycket som många andra gör med ett gradantal, ett lock på eller inte, utan idag ska vi faktiskt fokusera framförallt på att lite grann tillbaka till rötterna, till grottmänniskan. Vi har en öppen eld. Vi ska se vad vi kan göra med glöden. Mm. Vi ska se vad vi får resultat. Det kommer bli hur bra som helst, det vet jag redan. Men vi får väl låtsas vara ovetande. Jag tänker inte lägga mig i någonting. Det får vi säga i 20 minuter. It's your show. men som sagt, den puttrar på för fullt där ute med duktet med eld. Ja. Och sen är den ju tung. Och det är ju liksom anorna från gjutjärnsäran då. Alltså det, man känner ju liksom att det är ju inte någon... Nej, det är ju inget dinketorg på det viset. Utan man kan säga så pass mycket att det som man får tänka på med gjutjärn generellt, om du ska vara lite grova här, det är att gjutjärn har ju den fantastiska egenskapen att den håller ju värmen makalöst bra. Mm. Alltid. Ja. Lite grann nackdelen med gjutjärn är att behandlar du inte den så är det lätt att man får ytrost. Mm. Men sen ytrost kan du få ju bort rätt så lätt. Det är bara lite en svamp så har du vet bort det. Fördelen med gjutjärnet igen är att du får en otroligt stabil pjäs. Idag är det ju inte 20 plus grader. Det är ju inte vindstilla. Det blåser ju rätt duktigt och är lite speciellt. Inne i alla fall, men inte utomhus. Nej, precis. Men det händer ju ingenting med pjäsen för det. Den står ju rätt. Mm. Den står ju rätt pall. Jag gillar att du säger pjäsen. Det är nog första gången någon säger det om sina grillprylar. Pjäsen. Ja, vissa säger maskinerna, vissa säger men... Yes. Pjäsen. Ja, men det ska vi... De som undrar... kan vänta lite, men vi kommer att prata om den också, för det här är också en jävligt häftig grej som vi har med oss bara för att visa, eller vet du vad? Vi kommer att klämma, klämma på vet du vad, berätta vad det är, sen bränner vi på den sen. Det gör vi. Vi flyttar den lite grann så. Vi har faktiskt en, hoppas man kan se ordentligt här. Det kan man. En wokbrännare, också Mossös. Det här är en designerprodukt såklart, men det är inte bara det, utan det är en makalös effekt. Du har nästan 8 kilowatt. På ren svenska innebär det så här att när du trycker på gasen och kör upp till maxeffekt, då händer det grejer. Mm. Så att det här är också viktigt att maxeffekt i produkter, ja, det är ju bra, men oftast är det bara en teoretisk resonemang. Lite grann som bilen, den drar bara x antal per mil, men sen man kommer inte verkligen till någonting annat. Fördelen med det här, som vi kommer visa också, är att brännarna ligger en bit ner, keramiska brännare. Jag hoppas ni kan se det där. Det kan vi visa sen också. Vi kan flytta kameran dit också, inga problem. Och det som du får här också, att de här blir skyddade, det vill säga vindskyddade. Så ska brännarna lite högre upp så är risken stor att när det, en dag som denna, det blåser rätt duktigt ute, då trycker den bort lågorna, eller i värsta fall släcker den. Det problemet har vi inte här. Så en jättesnygg designad produkt, det går igenom de här morsolinjerna. Det hade lite olika nyanser på det gråa och svarta. Superläckert. Vi har wokpannor. Detta är inte morse dock. Men det jag kan säga med wokpannor generellt. Wokpannor finns ju många. Det kan vi säga. Nu vill inte jag vara dum. Men har man en wokbrännare man tycker det är roligt. Intressant att bli prova. Då är det en jättebra idé att man investerar i en kolstålspanna. Vill man ha andra varumärken i färgat emaljerat gjutjärn som är jättetunga. Tro mig, det är lättare med en sån här. Sådana kan man köpa på de flesta ställen. Vi kommer ha en själv också i slutet på april. Detta är en tunn pjäs. Fördelen med tunt. Pjäs var det igen. Ja. Vi gillar, vi har liksom sådana. Vi ska ha en sån pjäsbingo här nu. Ja. Så är det 4 gånger så blir det bingo. Och det är någon som vinner någonting. Ja, det får vi se. Så, pjäs, så fördelen med detta här är att i och med att det är så tunt så blir det en jättesnabb reaktion när värmen smäller på. Så man behöver inte stå här i typ en... Ni kommer se det senare. Typ och vänta i 10 minuter för det ska bli varmt. Utan... Det är action direkt. Och det är det som är kolstål. Och sen ska man då behandla det på ett speciellt sätt. Man ska gärna bränna in den och lite så. Finns säkert instruktioner på er sajt. Vad var det nu för sajt? Det var morsoe.com. Morsoe.com. Ja. Och ni kan ju se där, det här är en hyfsat ny. Den är inte helt optimal. En annan som jag har är helt svart. Och då är den riktigt, riktigt, riktigt bra. Och det är lite grann som du har en gjutjärnskastrull hemma till exempel. Att det tar en stund att jobba in den så att man får bra effekt. Men åter till det vi håller på med där ute. Mm. Nu har vi kört upp en eld.
med al och bok. Spelar ingen roll, men det är det vi använt här idag i varje fall. Ja, men jag kommer att ställa frågor till dem där med veden och grejer och så. För att jag har ju använt den vid något tillfälle. Ja. Så har du gett mig lite tips. Så tänk nu på att det är ingen hyggebränning. Det är ingen kamin och jada jada. Så att det finns ju lite så, va? Ja. Det vi har gjort idag, han är där ute som du säger, att nu har vi fokuserat på att vi ska ha matlagning. Vi ska väl slänga på något stycke protein och få det att se snyggt ut. Är det däremot att man sitter ett gäng bredvid brasan, då kan du mata på lite större bitar. Man får tänka så att, ska vi laga mat, då vill du ha en rätt hög temperatur. Vi vill ha den hyfsat snabbt också. Så vi tar inte de här jättestockarna, utan det är lite grann som man sa förut, en kaffeved för att få upp trycket. Och det är lite grann det vi försöker använda här. Det viktiga här också, att i och med att vi har en öppen eld, som är superfräckt, det vi kommer laborera med här, det kan faktiskt vara grillgallrets förhållande till elden. Idag när det är som sagt för fjärde gången jättefint väder ute, något, då kommer vi trycka på och ha lite lägre ner så att vi får lite mer. Och då kommer vi ju se, jag är inte riktigt varm ännu, så jag är inte riktigt sugen på ut ännu. Men ni kommer ju se, vad heter grillen vi ska titta på? Den heter Grill 17. Grill 17. Jajamän. Mekaniskt, alltså det är ju därför många blir så attraherade av den. Ja. Sen är det ju faktiskt en grej också till. Vi har ju väldigt många kunder såklart, och många av dem är män. Men ni har relativt många kvinnor som köper här prylar. Vi har det, och jag har ju varit verksam med om man nu får säga grillbranschen förr i tiden också. Jag kan säga att det som är unikt, som jag upplever, det är att vi har en betydligt högre andel kvinnor. Eller vi ska säga designintresserade. Mm. Så har vi kommit in på den rätt. För att som jag sa innan, våra produkter är ju inte det här traditionsdelen, det är den här lite förkant i sig på det viset. Men de är ju rätt organiska och runda och mjuka i formerna. Och det är någonting som de flesta uppskattar. Och vi vet ju allihop att det mesta med dansk design är ju faktiskt rätt så trevligt att titta på. Va? Det är helt okej. Det är helt okej. Det får man ju faktiskt ge våra grannar i andra sidan bron här nu, att de är duktiga på sin design. Sen är det ju bra om det finns en funktion i det också. Naturligtvis. Typ, naturligtvis. Vilket vi kommer att titta på sen. Va? Ja. Sen ska vi inte glömma att säga, nu är det onsdag idag. På fredag. Så kommer faktiskt du hit igen. Yep. Och då har vi ju en liten pizza och öl event här ute. Då ska vi ska bränna på lite pizza i en gasolgrill. Vi har ju andra partners också. Men sen kommer du ju vara här också. För vi ska ju faktiskt även grilla på lite av vårt italienska carne gusto. Som vi även kommer att göra idag. Yep. Så att är man sugen, lyssnar man om man är nära oss här nere i Vellinge. Så får man träffa den här fantastiska mannen och prata gjutjärnsgrillar med eld, så kom gärna hit om ni är sugna på att prata om det här live to live. Ja. Och sen, det som är jättespännande på fredagen är att vi kommer att ha med oss en av våra nyheter som heter Forno Spin. Ursäkta att jag säger ett namn här, men det är ju faktiskt en renodlad, dedikerad pizzaugn. Och den har aldrig visats där innan. Så det blir lite sån world premiere in Sweden only, va? Tack så mycket för att jag har fått reda på det. Nu fick jag reda på det live här och nu. Det visste jag inte. Nej, jag trodde inte det skulle bli av. Den blev klar för det är lite häftigt. Och vi kommer då visa Napoleon grillar eller Napoleon, för de har en sten med en sån insats. Och sen har vi då din. Ja. Det visste jag inte. Nej, så det är en bra nyhet. Alltså det måste vi ju faktiskt, det tar vi sen, för det måste vi ju berätta för folk som kommer hit, för den är ju helt unik. Ja, och det är ingen som har sett den live i Sverige överhuvudtaget. Har du sett den? Ja, det har jag. En gång? I Danmark, så inte i Sverige. En gång? Två gånger? Två. Och du jobbar med det? Ja, det så betyder det är jättekul. Det här, den är helt ny. Men nu var det ju liksom en spin-pizza-grejer och så. Nu ska vi prata elden och grejer igen. Ja. Och sen var det någon som frågade. Och förstod ni inte, så är det här som gasolbrännare för VUC som är i jävligt hög effekt. Och ni som följer oss vet ju att vi även samarbetar med Trädgård. De har ju Hot Wok och de har ju också brännare. De har också vuckar. Superfina produkter. Det som är lite kul får man faktiskt säga att du Johan på Trädgård då. Ni känner ju varandra sedan en lång tid tillbaka. Vi har sett varandra förr. Ni har sett varandra förr. Ja. Du använder ju hans prylar och han använder ju dina. Det är ju faktiskt så att ni tycker om varandras varumärken. Ja. För ni står för kvalitet och för precis, bra produkter. Precis, va? Så får man ju säga. Va? Ja. Så att, men ska vi ta det med veden? För ja, det tycker jag. Det finns lite små saker som är bra att veta. Förutom det här mest uppenbara, att man, ja, alla vet ju det, alla, att man ska ju inte elda med gran överhuvudtaget. Ja, men det är inte alla som så vet det. Så det gör man varför inte. Gör man inte det? Nej, för det första får du massa kola. Mm. Och det blir ju rätt giftigt. Och sen blir det inte optimal förbränning heller. Nej. Och det är en sak av utom med
med skåten när man är 6 år gammal och tänder lite talbar och sånt där. Det är inte det vi gör, utan här gäller det att hitta ett bra bränsle. Björk funkar jättebra, al funkar jättebra, ek funkar jättebra. Det är lite lövträ generellt. Finns där någon sån instruktioner på er sajt om ved och grejer och så, eller var hittar man det någonstans? Både ja och nej, den utvecklas. Det som är viktigt att veta här, det är att vi rör ju trots allt i den här grillvärlden, ja, var många pratar, man pratar hickory, man pratar mesquite, ja, och så vidare. Exakt. Det viktiga att veta med, om ni ska ta en liten sak med hickory och mesquite, att här för oss i Norden så är inte det en lokal växt, om vi säger så. Nej. Som är skiten som en låg buske i sort. Vi har ju inte det i Sverige. Så rent traditionsenligt i Sverige, det vi har använt mycket i Skandinavien, det är ju al. Ja. När vi har rökt och varit, ja, kört vår variant. Man kan säga att det är många som petar in gran i sina grillar och grejer och så också. Ja, ja, det får väl vara... Men jag vill, det får stå för dem. Alltså, men det gör man. Det gör, ja, man. Men det är... så att, och det är framförallt när man har lite sån fisk... ja, feeling, va? Ja. Man vill lägga in en liten bädd där för att få upp en liten rök. Och sen får man ju se, för att man får inte glömma bort det, oavsett vad man gör, när du har en viss nivå på röken. Mm. För det första kan ju inte maten ta till sig allting. Och sen så blir det för bra, då blir det tufft att äta den. Jag vet att alla strävar efter den här fina röda rökringen. Men den är inte helt lätt. Nej, inte alltid. Inte alltid. Så det är faktiskt mycket svårare än vad man tror. Ja. Så att det är krävs. Som att tänka på. Och det vi gör idag också som är lite speciellt, och det är ju kanon vi är här hos Eva på Fat Cow, det är att för att vi ska få ut maximalt på den här grill 17 som står där ute och brinner, ja, så med tanke på att vi inte har lock, vi har inget sånt, nej, utan vi kommer jobba med en max direkt. Här är det ju jätteviktigt att vi har en superkvalitet på maten vi tillagar. För det är ju lite grann så här att jag älskar, ni ser denna vackra späda pojkar, va? Jag älskar ju brisket, bringa till exempel. Va? Ja! Otroligt sant. Men det är ju så att de här maträtterna rent traditionsenligt så har det varit gamla sega bitar som ingen, ja, vill ha. Utan det har varit superbudget. Det är inte budget nu längre. Och då har man ju fått rubba gällde, marinera gällde för att det ska vara ätbart och låta ligga på grillen i x antal timmar. Här ute, här är det en bra kvalitet på köttet som gäller. Och jag hoppas vid gudarna att den enda sexiga kryddan vi använder blir väl salt, misstänker jag. Inte mer än så, för att är det, ja, rätt kvalitet, då blir det superbra. Va? Vi har ju sagt så här att jag lägger mig inte i. Så att du folk, bestämmer, det blir bara salt. Det blir idag, bara så salt. Ja. Och då är det ju så, för att jag menar, vi säljer ju mycket low and slow. Vi säljer ju brisket, shortbread, vi säljer ju många produkter som är till för lite längre tillagning, kanske kontrollerad temperatur. Det är ju därför vi kan samarbeta med också, för, ja, vi har ju pellets, grillarna, ja, och Johan, vi har ju gasol och sen har vi er. Så det finns lite olika. Och vi vet ju om att många av våra kunder kallar vi ju för meatheads. Och, ja, det är ju inte så att det är positivt menat från oss. Det är för att de har ju inte bara en grill. Nej. De har ju liksom, där har de den och sen har de den och sen gör de den typen av produkter. Sen så drar man på sin gasol för man ska köra någon korv eller vad det nu är. Så att, ja, yeah, man har ju lite olika utstyr som det heter i danska, ja, va? Så, ja, va? Precis. Om man kan säga så att för vår del... Pjäser, sa du det va? Det sa jag inte! Det var ju bara två gånger. Nej, det är bara två. Man kan säga att för vår del, jag tycker det viktigaste är att man tar sig tid, man umgås, man äter i lugn och ro. Det är väl en liten bas. Säg nu det här igen, för du sa det innan, jag tänkte att hänga in på det, men, ja, nu gör det. Det är ju faktiskt så att grillen funkar, där är en kanonfin funktion. Ja. Sen är det ju faktiskt hygge. Det är, ja, ju inte helt fel att ha en öppen eld. Nej. Och bara liksom samlas runt utan att, ja, möjligtvis en pinne med marshmallows. Du behöver ju inte använda den bara som en nej, grill. Precis. Och det är ju fan en bonus. Den är, ja, snygg och sen blir det lite hygge. Ja. Och sen kan man tycka så här, oh vilken bra idé. Ja, men det där har vi gjort i 75 000 år, va? Alltså folk samlas runt elden i grottan. Det är exakt samma. Ja. Lite, kanske lite mer välrakat idag. Back men annars är det samma. Ja, det vet, ja, jag fan om man går på öl- och whiskymässan. Så är det fan, då är det ganska mycket bearded, ja, men där kan jag säga. Nej, så det tror jag är... lite nytt för många. Ja. Det man ska tänka på också när man använder ved, just om vi nu tittar på matlagningsbiten, det är att det är ju en lite längre inlärningscykel. Mm. Gasolgrill är ju superbra, det är bara att vrida på pang. Ja. Brikett lika som man lär sig. Här får man ju lära sig lite mer, alltså hur tjockt ska jag börja med, hur litet. Men jag kan tro mig, 2-3 gånger sen har man styr på det också. Och så är det ju med allting. Alltså det är ju enkelt att cykla när man har lärt sig. Ja, men herregud, liksom. Så är det. Så att jag menar, det ska man ju, det, så är det ju bara, va. Men det är ändå lite häftigt och så. Att, och det här med de olika vedtyperna och vilken värme och att man ska tänka på att det. Och sen är det ju gjutjärn, det kommer vi ju se. Ja. Och man ser liksom att det väger lite grann. Som sagt, jag har ju lyft den grillen från det andra stället vi hade den ut här innan.
Den väger, nu är inte jag den största människan på jorden, va? Men 72, den är, 73. Ja, den väger vad jag väger. Ja. Ja. Så det är, ja. Ja, men, det är ju som det är, va? Ja. Men vad säger vi? Tror vi att vi kan komma ut där ute? Är där brinnande eld? Eller har det slocknat under regnet? Vi har ju tält. Nej, men det bör funka rätt bra. Jag tycker vi testar. Ska vi gå ut och kolla? Jag tycker vi testar. Ska vi se här om vi kan få lite assistans och öppna förpackningarna där ute med köttet, där är någon typ av karnebuster. Ja. Och sen så finns det, ska vi inte dra på en smashburgare också? Ja, men det gör vi. Och så öppnar, så vi tar med oss det ut. Absolut. Och sen så, vi är ju kittade, vi tar inte med oss mycket mer. Sen för er som tittar så kommer vi även att dra på den här vucken sen också för att man ska kunna se effekten. Nu står vi inomhus då sen, så att kommer att bli lite imma och så, men det har vi gjort förr. Ska vi köra? Ja, det tycker jag. Kameran är där. Ja. Vi följer kameran på väg ut. Vi måste se till så vi öppnar för kameran också. Så ja. Häng på! Vet jag. Häng på! Så. Så ramlar vi överallt. Så ramlar vi överallt. Det tror jag inte. Så. Här kör vi så. Välkomna ut. Titta här. Kom, kom. Kula upp. Titta! Det har slutat att regna, men vi har ett tel, eller duggar lite grann. Så, vi har varit tvungna att fixa ett litet tält här inne under. Hoppas att ni ser oss. Shit, så inte det börjar brinna här i tältet. Så, här är grillen. Ni ser, vi har varit tvungna att varit lite så schyssta, fixat en grill. Berättar vi igen? Ja, som sagt, detta är ju Morsös grill 17. Ja. Som Roy redan har visat på sin enorma styrka så är det ju en rätt så rejäl pjäs. Det sa jag inte. Men fyra vi har gånger snart. Men sagt, men den är en drygt 70 kilo gjutjärn. Och det som är lite unikt är att man svänger ut dessa galler. De här är ju... Här får man på sig några käcka handskar som tål lite värme. Och det har ni säkert det på sortimentet, vad jag menar det. Jajamän. Och ska man reglera det själv. Man kan även ta bort det helt och hållet. Det som jag tyvärr har glömt, som jag lovade, men jag kom på det nu precis. Ja. Det är att jag ska ha med mig ett kyrraskassett. Ja, det skulle jag ju. Ja, det skulle jag ha. Men det kommer fredag också kanske. Så det innebär med en sån, det är att det är en ram och det är långa spjut på den. Spett alltså. Eld. Ja. Vad sa du? Och är det automatiskt eller får Nej, man väva det? Nej, det är manuellt. Man får manuellt? Det. Cave ja. Hade det ju förr, va? Precis. Perfekt. Precis. Och här ser ni också, här kan vi visa en bit som denna till exempel, kontra den. Ska vi nu laga mat, vilket vi ska, så är detta att föredra framför denna. Varför det? Roy, har du några snille spekulerat? Kan ju vara för att den här återger värme snabbare och högre värme. Kan det vara så eller? Han är inte bara snygg, han är smart också, gott folk. Så att det ni stämmer. Ser, man ska alltså använda de här lite. De mindre klabbarna, och det sa vi ju initialt i sändningen också. Yeah. Det är skillnad på hyggebränning, inte brikett och bränning, och hygge värme. Yeah. Kan vi slänga på en sån? Inte just nu, vi ska slänga på maten, vi kan göra det efter. Så, jag vill ju mata elden, pyromannen i mig! Släng på en då! Woo! Så, titta här, och så här är det ju, man kan inte pilla på det här, va? Men alltså, nu har vi ju dratt igång, den har stått här ute. Det flyttar sig här och det blåser lite grann. We love it. Så? Så. Okej, okay. Så hade vi lite kött här någonstans, va? Ja, det har vi. Vi ska bara plocka fram den också här. Men nu har du förberett någonting? Har vi salt med oss salt ut? Salt behöver vi ha med oss, va? Det har vi inte. Jag vet inte om vi har det. Men det har vi kanske. Men kommer alldeles strax. Bara lägger vi där nere. Ser ni oss? Hoppas vi. Vi får faktiskt hålla lite i tältet. Vi har ju preppat lite grann det här för att tanken var att vi skulle stå ute och det skulle vara lite sol, men det kunde vi ju glömma, kan vi säga, va? Ja, det är... Dagen började bra. Ja, och slutar ännu bättre när vi har... Roy, vill du ta en snack om den här fantastiska köttbiten här ju? Ja, det kan jag. Ja. Det är ju en av våra senaste nyheter, det italienska carne gusto. Italienskt kött på ben som, ja, bara är underbart gott, men hög marmorering. Och sen är det ju kött på ben, vilket då innebär att det blir lite saftigare kring benet. Och sen är det gräsfodrat, hög marmoreringsgrad. Och sen är det sortimentet består av kött på ben. Så det är T-bone, det är cote de boeuf, det är clubsteaks.
Och här är en fråga. Kan man salta för mycket? Nej. Kan precis. Man inte. Det ska mycket till. Man kan inte salta för mycket. Nej. Alltså det är verkligen alltså så. Sitter man bara duttar så blir det ingenting. Inte på sådana här stora köttbitar. Och ska man liksom ha lite. Och nu har så här, man. Så ser det lite bättre ut kanske. Syns det nu? Sådan. Ni säger att det är eld, va? Hoppas det. Hör ni? Lyssna. Det språkar och smäller. Ja, och det blåser. Och som ni vet, nu ska vi upprepa någonting som alla vet ändå, men vi säger det än en gång. Vad är det som händer här nu? Jo, alltså köttsafterna, fettet och allt. Det droppar ju ner, träffar någonting i det här fallet till ved. Och på returen så stiger rökgas upp. Det är lite grann det som smaksätter. För er som var med på det glada tidiga 2000-talet så fanns det mängder med gasolgrillar som hade lavasten. Ja. Det var inte supersexigt. Nej. För det händer inte mycket med dem. Nej. Utan det man är ute efter är någonting som träffar, alltså köttsafterna träffar en yta i det här fallet ved och du får på retur. Det här blir ju en fantastisk smak. Fantastiskt blir det. Och det är ju fantastiskt. Men då är det ju så, vi har ju viss typ av kött som är kanske mindre lämpat åt det här. För hade man stoppat på, nu finns ju inte vårat vagg så stora delar med kött på ben. Men oavsett, man drar kanske inte på en A5 ryggbiff eller entrecôte. Nej. För det hade brunnit upp. Då går det liksom, då blir det för bra, där fettet släpper för snabbt då, va? Men då har man ju faktiskt den andra biten där som du kan grilla på och eller steka på. Ja, och det som vi kan säga också att nu ligger de på här och bara göttar sig. Här finns en liten yta, lite grann som vi sa i USA förr, va? Ja. Det är ju Burger King eller McDonalds, hur man vill ha det. Stekt eller grillat. Här. Stekt eller grillat? Ja. Den här ytan är suveränig att typ steka ägg på, pytt i panna. Eller om man har bra koll på elden, göra pannkakor. Det blir superbra. Ett tips är, ta det igång 3-4 gånger. Det skulle vi gjort nu ju. Och så skulle vi gjort en sån vaggypannkaka. Vi skulle ha ett vaggyfett i pannkaka. Det ska vi ha till nästa gång. Ja. Nästa gång ska vi ha vaggypannkaka. Och här ser ni också att det här är så jäkla fräckt, va? Alltså, titta nu här på vad som händer. Det är inte så att du är kär i din egen produkt då? Nej, men det här är ju kött. Men bara kolla här nu, va? Alltså. Jag kollar för fullt. Ja, men titta. Alltså. Hur snyggt är inte det? Nej, det är inte dåligt. Och sen, nej, det blir fint. Det blir ju jättebra detta här ju. Ja, det är snyggt. Varför blir det jättebra, vårt folk? Jo, för att vi har en makalös värme här. Mm. Och den värmen har ju skjutits rätt upp i gjutjärnsgallret också. Och så rätt upp i den feta biffen med precis, ben. Precis. Från Italien. Och där har vi bara saltat. Ja. Här över, jag står. Nu syns jag igen. Ja, jag är med i bild. Woo! Okej, nu har vi har inte vänt den ännu. Nej, inte ska vi testa den andra plattan? Har vi någon burgare? Ska vi se om vi kan dra på en burgare här kanske? Det kan vi nog göra. En helt tråkig smashburger, men kanon smashburger. Ja, men jag tror att vi har. Jag tror att jag förberedde lite innan, så jag har nog med våran premiumburgare. Ingen vagu idag, men däremot. Jo, det har vi faktiskt sen, för vi har ju faktiskt vagukött till vucken. Ja, det är vi vucken. Ja, men lite grann som Roy säger också att. Det är kanonbra med fint vaggkött. Skulle kanske inte smälta på det just här på den här. För det är som så här, det lär ju... Ja, det släpper, fett för snabbt också dessutom. Och då bara brinner det upp för bra liksom. Ja. Vi har redan ganska schysst värme med elden. Behöver inte... Och man kan ju säga så, det finns ju en anledning till att mycket av de här vaggbitarna du äter på en restaurang till exempel. Mm. Jag tror det var en läsk. Ja, precis. Nej, det är lite grann så att de kör man på teppanyaki heller motsvarande. Bara för att... Man ska försöka hålla kvar så mycket som möjligt. För trots allt så är det lite grann på sätt och vis fetthalten som man är ute efter, va? Bojare och salt. Nu tar jag inte med något smash gurn här. Men det är bara salt. Så. Ja, vi kan salta lite till. Jajamän, nu skulle jag inte lägga mig ju. Jag skulle vara helt tyst. Sen är grejen så här att här blir man ju... Så försöker man komma undan röken, men det kan man glömma. Man kommer att dofta som en cave. Det kommer det är det som är grejen. Så är det. Eftersom vi just nu filmar i Skåne hos oss, Vällinge. Precis. Det är inte så att det här är vindstil alltid. Nej, det är det inte. Typ. Ska vi se hur den börjar se ut? Eller? Jag tycker det. Jag tror att den är kanske lite redo för vändas. Titta, fy. Alltså den måste alltså, notera den, vad fin med, va? Ja, men vet du vad det här? Vi kan inte bara notera det. Ta upp, den här. Upp med den till... Titta här. Det är vackert på riktigt. Pretty good som man säger. Ja, det är det. Oj. Och som sagt. Tjo. Sen är vi ute. Det är nästan vindstilla idag. Ja, det är det.
Men så här, det gillar jag. Yeah. För att nu är det så att det blir inte, det blir så här blir det när man måste göra det lite provisoriskt. Jag håller det här. Ja, kan du, och det som sker nu här, vi har fått en rätt så fin yta här. Ja. Här kan man göra lite roliga grejer om man vill. Man kan antingen kan man ösa på lite smält smör med citron. Ja. Eller man tar smält smör och man kör ihop det med sardeller. Oh, ja. Det blir rätt bra. Oh, sardellsmör. Det blir rätt bra. We like. Nu kommer jag. Jag är lite utanför bild, men jag ställer mig här till dig nu istället och håller fast. Ja. Så, perfekt. Och sen så, vi sa det, den här är ju lite grann... Just det måste du visa också, för det är mekaniskt. Du styr temperaturen upp och ner. Upp och ner, helt rätt riktigt. Och det man kan tänka på också, skulle det nu vara som så att, det, att man har varit lite väl överambitiös i eldningen, att herregud, det är ju för mycket, vad gör vi då? Ja, men nummer ett, ta det lugnt. Och sen tar man sån här en eldtång, detta är inte en matpinsett, även om det är en fin stor bit. Så kan man faktiskt bara ta den biten och flytta och den. Flyttar vi den. Så blir det indirekt värme nästan ju. Nästan till, men vi har inte riktigt. Vi har en fin glödbädd här. Ja. Kan vi få en sån här liten super sexy food close-up på den? Det ser ju rätt bra ut ju, eller hur? Ja, det gör det. Och det gör ju rätt mycket. Här, på de här burgarna, där har vi fått en rätt okej värme. Det jobbar bara på lite. Det grann. Ser vi också. Man ser att det är jävligt gott där. Och så ser man att jag snart lyfter va, som Mary Poppins och bara flyttar. Mig rakt ut och jag måste ju hålla här. Alltså, så det är på världens bästa Karlsson, men ja, du kan ju få Mary Poppins då, så att det blir rätt och riktigt. Men det här är ju jävligt nice. Ska vi se om vi kan se om det är någon liten yta på borgarna. Vi har ju bara låtit dem vara, vi har inte ens smashat dem nu. Vi har bara precis... Nu har vi ingen som... Nej jag vet, men det blir helt okej. Titta. Det börjar ta sig, sa brandmannen höll på sanden pyromanen. Och den här, jag kan gå ut in och hämta lite. Nej, det är lugnt, jag tror vi överlever, men herregud, det här är väl det minsta bekymret vi har. Ja, det behöver vara. Det här ska ju vara autentiskt, och det jag menar... Ja, men kan säga det är det när vi håller på att lyfta med tältet, så det kan jag tycka att vi är. Bara den kan klara sig lite till. Perfekt! Men det här är ju, liksom principen kan man säga va, och jag känner ju, den behöver ju lite till, men... Fan, det här är ju lite häftigt alltså. Ja, men det är det. För vi kommer med den här klassiska brasklappen som vi säkert kört i 1000 år, det vet du har gjort. När köttet nu är klart, ja men för guds skull, låt köttet vila. Ja, annars har man ju... Det är inte härifrån till matbordet, utan... Jag hoppas ju att våra kunder vet, eller någon som tittar, och vet de inte det så samma idé igen. Du ska ju liksom, då blöder du bara det sönder, då ska ju vila efteråt, lägg det på en tallrik, gör det lite så. Vänta så att du får behålla lite av köttsaften, självklart. Precis. Och så var lite restriktiv med att slå in saker och ting i folie. Vill man nu slå in i någonting, ja men slaktarpapper, butcherspaper, det är viktigt man vill va. Yeah. För det fördelar man inte, den släpper ju både kondensen och värmen på ett annat sätt. Precis. Men den här blir ju... Den kommer att bli hur jävla fin som helst. Och man ser ju att det är en T-bone liksom, det ser man ju va. Och det är inte mer än 3 points i hela den tvåret. Nej, jag med 2 kanske. 2, precis. Har vi pratat klart om den här? Kan vi låta liksom det här? Nu ska vi flippa bojan. Det ska vi. Och den ska ju klara sig lite till. Men jag tänker att vi ska fan gå in i studion igen också. För vi ska ju prata med. Det börjar rojt på gott folk. Så nej, inte dig. Jag tänker att vi ska ju prata om boken. Vi ska prata lite annat där inne också va? Ska bara säga avslutningsvis. Just för att ta det lite snabbt här. Ja, avslutningar. Kör man det här, man tycker att det blir för varmt och man glömde bort att flytta. Veden. Det är inte svårt så här. Nej. För då är det borta från elden. Okej. Okay. Man kan säga så det är. Det är på något sätt är det jävligt genialiskt. För du blir verkligen borta från. Sen är det klart så att det är ju värme kvar i gjutjärnet. Det får man ju inte glömma. Alltså man stänger ju inte av det till noll. Nej, det gör du inte. Men du börjar av med värmen som drar på direkt. Va? Ja. Och det är ju. Sen höjer du dessutom. Visa igen om man höjer den. Ja. Och där är det bra en sak att ha för handskar på sig. För det är som vi sa innan, detta är en otroligt enkel mekanisk lösning, men rätt fiffig ändå. Där är den lilla tappen här. Och så man bara tiltar. Och man bara tiltar. Ja. Och den håller sig kvar av sin egen vikt. Ja, det gör den. Det är så jävla, det är så smart och det är så funktionellt häftigt. Så att, jag bara tycker, ursäkta va, nu kommer vi ur, men den ser ju för jäkla bra ut. Ja. Vi får se på andra sidan, nu börjar jag få lite, visa den till bilden igen. Upp med den goda biten, det ser ju fantastiskt ut. Ja, det där blir bra. Det där blir riktigt bra. Ja, det blir det. Så att, det kräver ju sitt lilla kött på den här biffen. Ja, det gör det. I alla fall på gallret. Ja. Och här skulle vi ju lätt kunna stänga på en vanlig enkel entrecote eller ryggbiff också. Alltså i biff.
Hade inte varit så jobbigt det heller. Och som du sa, den här smashburgers, använd denna sidan då, det är inga problem med. Nej. Köra bacon, lysande, sidfläsk, ännu bättre. Och det kan säga att vi hade faktiskt lite sidfläsk och bacon, eller rökt saltat bacon här innan, men det tar vi en annan gång. Ja. Det kan vi ta på fredag. Hörde ni inte det här innan så vet ni att vi kommer på fredag att vara här. Vi har pizza och öl och då kommer vi även att prata om den Mossös nya, supernya... Forn och spinn. Du har kört hit, jag vet. Ja, det har jag, precis. Men du kan få lov att dricka. Nu visar vi. Vi har stött på en öl- och whiskymässa i Malmö i helgen. Vi lanserade vårt öl. Det är det vi kommer att bjuda på lite grann här nu. Smakprover på fredag. Pizza och öl och vi kommer att grilla lite carne gusto och sen kommer vi använda din spin. Det kommer vi. Och ni kan vara lugna, vi är snälla, man får lov att köra på dem för det är folköl. Nu är det inte superkall, men vi testar. Vi överlever. Den är inte helt fel. Det fungerar som att säga. Det fungerar. Det fungerar heter det. Det här är ju häftigt. Ja, det är det. Det här blir ju riktigt bra va. Och lite grann som sagt, det som är så kul med det är en öppen eld. När vi är klara med detta här och vi har, är vi färdiga med matlagningen? Ja men släng på lite större bitar då. Det här är så fiffigt så att den här, vill du hålla min öl? Ja, annars kokar den upp. Precis. Den här är så fiffig att höjden, den glider rätt bra ihop med ett utebord till exempel. Så man kan sitta med släkt, vänner och familj eller vad man nu har. Är det så? Ja, och det blir supertrevligt. Du menar att det var en tanke med höjden alltså? Ja, jag vill gärna tro det i varje fall. Så det är eller bara en efterkonstruktion, det tror jag inte. Hur som helst så är det superbra. Det är jävligt bra. Ja. Och det är ju rätt. Och det är en bra... Alltså det här är bra på riktigt. Ja. Och det är annorlunda därför att det är ved. Och det här är bara så häftigt. Precis. Varsågod. Tack. Jag tänker så här. Att nu får det här klara sig här. Vi har ju folk som kan hjälpa oss här ute. Och nu kommer det faktiskt lite bacon. Här kom det basonfläsk. Titta här. Det här är rökt och torrsaltat bacon. Vem dör av det? Ingen. Inte idag i varje fall. Alltså, ägg och bacon. Kommer vi verkligen gå in eller kommer vi stå här ute? Ja, jag vet inte. Det är lite beroende på om vi ska prata om den här gasolbrännaren där inne. Den här bucken eller inte. Ja, det ska vi göra. Vi ska köra en åt. Lite ska man visa den också, va? Tycker så. Jag. Ja. Men... Jag hoppas att visa hur fin ytan blir igen på det fina köttstycket. Alltså, ja. Ja, det är ju rätt så trevligt. Och framförallt, det här är ju så snyggt när du ser. Ja. Man ser hur det grillar på och så får så fettdropparna. Det blir bra. Det blir bra. De som går förbi här bakom nu, vi börjar snart att samla lite publik här, för de tycker, de undrar vad vi gör. Och eld, man kan säga, och vi älskar gasol, vi älskar pelletsen, men eld, på något sätt är det, man blir bara lite glad. Och det handlar om, det kan vara handbrännare, handsalamandrar och det här. Så länge det är eld, ja. Så länge det är eld, och det är ju ett gammalt, hederligt sätt att tillaga. Ja, plus att den här, vad ska jag säga, vurmen för eld, den sitter ju långt bak i vårt DNA. Det är raptorhjärnan. Ja, det är det. Det är raptorhjärnan. Det är det. Men det här är ju bara ashäftet, måste jag säga. Vad säger vi? Ska vi vända och se om det har hänt något? Oj! Om det har hänt någonting med basonfläsket här. Låt oss kolla. Det är så torrsaltat rökt bacon. Som vi skär i kök, och det är faktiskt en produkt som vi kommer att lansera snart. Vi ser här också. Ja, det ser rätt okej ut. Jag vet inte om ni tänker på det, men ni noterar hur snabbt det går. Ja, det gör det. Det går rätt kvickt. Där är varmt. Och sen kan vi alltid tillsätta lite fukt och vätska, det vill säga regnar det. Ja, det är alltid bra så det inte... Sen om man nu vill så kan man faktiskt, om nu borgarna skulle få lite för mycket färg, kan man alltid dra dem på, lägga dem på. Exakt! Exakt, det har vi gjort några gånger förr, va? Exakt, det har man faktiskt gjort. Nej, den ska vara med. Det här är bara under, jag smakar lite till. Ja, men det gör jag också. Vad är det här, min eller din? Nej, här försvår man bara en gång. Det är rätt. Så det är... Nej, men det är rätt trevligt. Ja, det här är, jag gillar det här. Känsla med elden och allting. Ja, det här är bra på riktigt. Ja. Och vill man dra till med sådana underbara cellfloskler och sånt, så kan man säga att det är multiljus. Det vill säga, det är inte bara en grill
eller bara hygge, utan det är faktiskt vad du nu vill göra till. Multi-use har vi använt, alltså juice, inte juice som man dricker under use. Ja. Men du, alltså, det här, hur gick det med bingon? Du, jag har inte sagt någonting. Jag stoppar dig, det var ju inte snällt. Annars hade du nog använt igen. Ja, kanske det. Ska vi gå in? Ja, men det gör vi. Prata lite grann om din... om boken också. Om boken, va? Som också är en lite speciell grej. Vet du vad vi gör då? Och nu känner jag att nu lyfter jag. Ja. Vi flyttar bara ut gallret så vi inte bränner i sönder köttet. För det är någon som kommer att tycka att det är lite synd att vi förstör. Så, och sen får det gå på den här eftervärmen som även finns i de här, det här järnet då såklart. Ja, va? Det gör det. Var någonstans? Ja. Det beror lite på var man bor. Bor man i... Cesar, du kan gå till här Skåne. Så har den som heter Sommarboden i Höllviken. Du har Larssons maskin som finns i Helsingborg. Du har Eldabutikerna som finns lite grann var som helst i landet. Och du har även Mariebergs brasvärme. Vi tar det där in igen också. Igen, finns det en återförsäljarlista på er hemsida? Den är, kommer upp det här nu snart, ja. Ja, bra. Då gör vi så, då lyfter vi oss utåt. Höll det på sig, men inåt. Tältet, nu är det bara så, vi får gå in och sen får... Ja, vi går in. Fortsätter vi. Så. Här är jag. Och nu är jag snart och här. Är jag. Så. In i våran fantastiska miljö. Då är det så, kära kamerakvinna. Vi kan ju titta här också, om du bara filmar dem lite lätt så här. Så det här är ju faktiskt Marsas fornen som vi talar om. Fornen, och den kommer vi att prata om i, på fredag. Och vi säger inte mer, det kommer det in. Det är en världsnyhet, i alla fall i Sverige. Ja, det blir det. Ja, men det blir faktiskt globalt, så det är helt rätt och riktigt. Ska vi bara se här så jag får det här med mig. Och jag visste ju inte det. Så, nu är vi inomhus igen. Känns ganska så skönt. Klockan är bara 3:15, så vi har en kvart kvar. Ja. Men tiden går fort när man har kul. Ja, men så är det. Så är det. Titta här då, vad fint det här var preppat. Är det du eller jag som luktar otroligt gott? Nej, det är nog vi båda, tror jag. Nu ska jag faktiskt göra en sak här innan också. Nu tar jag fram min kamera. För när man jobbar i digitala medier så är det okej att göra det i allting. För då tyckte jag var så fint där, så det, ska, det här ska jag föreviga. Så, det var jättefint. Du är duktig. Ja. Andreas, du är duktig ju. Till och med en blind höna, som sagt. Hittar ett korn ibland. Det vet du. Så, nu har vi kommit in. Nu är vi inte ute i det blåsiga vädret längre. Jag hoppas att ni förstod liksom grejen med att grilla på öppen eld. Vi är här på fredag igen. Och du är här på fredag tillsammans med oss. Och nu ska vi faktiskt gå på en schysst en snabb liten pryttel här. Ja, ja, precis. Berätta om den igen för de som kommer in nu nyligen. Ja, vi ska ta och flytta de här. Jag kan ta de här attiraljerna. Det är också en nyhet som vi har börjat att visa den sakta men säkert. Ja. Men den kommer tyvärr inte vara tillgänglig förrän i april månad. Nej. Men det går fint att sätta upp sig. Detta är en bokbrännare. Ja. Där finns ju en, ursäkta. En effekt på dryga 8 kilowatt. Säg så här, det räcker. Det är ganska mycket effekt. Det är rätt så mycket. En fråga då för de som sitter och undrar. Ja, men har man den i sitt kök eller är det för utomhusbruk? Eller ska den stå under fläkten i vad? Tell us. Säg så här, detta är en ren utomhusprodukt. Tack. Och det är också viktigt att veta att detta är en ren konsumentprodukt. Ja. Så detta är ingenting som, en gång är väl en gång, men detta är ingenting som man har... 12 timmar om dygnet i ett kök. Nej. Alltså restaurangkök. Utan detta är för den seriösa hemmakocken. Som sagt, en grym effekt. Och jag tror ni kommer se det också när vi kör igång om en liten stund här. Ja, absolut. Jag tänkte vi ska göra det jätteenkelt. Man kan alltid fippla till wok och mycket mat med att dra till med jättekäcka ingredienser som ingen vet vad det är. Och alla bara säger, jaha, ja. Men vi har faktiskt gjort det jätteenkelt. Där är en vanlig hederlig gul lök. Där är väl ett trafikljus, röd, gul och grön paprika. Köttet, min herre, det vet du vad det är för någonting. Vi har bestämt oss idag för att vi skulle ha lite wagyu. Och då blir det wagyu eller wagyu. Det blir Scandinavian wagyu, våran bites. Enkelt bra finns på våran sajt. Och då är det så, wok. Varför wokar man? Alltså säg så här, wok generellt. Det är som de flesta vet, det är ju en asiatisk tillagningskonst skulle jag säga. Tillsätter en konst. För oss här i Norden så skulle jag säga att det är en hyfsat ny fortfarande, vi kanske en knappt 20 år där.
Och sen är det såklart hur gammal man är. Det är lite grann. Jag tror de flesta som är strax över min ålder, de har väl en relation till att grönsaker... 25 år alltså? Ja, typ. Typ. De har väl en relation till att mycket grönsaker förr i tiden, de var ju mer eller mindre sönderkokta. Ja. Och inget illa om de skandinaviska husmödrarna, men jag tror att vi gjort lite mer som våra asiatiska vänner, så det är ju fler barn ätit grönsaker. Från saken dagen. Är också så här att VUC är ett bra järn, hög värme. Ja. Det är det som är grejen, va? Och sen behöver man inte tillaga ihjäl det. Det är hög värme. Det är det som är liksom knepet. Det är därför man har en sån hög effekt, va? Ja, precis. Och lite grann, ni ser ju på den här boken också. Den har varit använd 6-7 gånger bara. Den är nästan inte ens inkörd. Den är inte bra, om ni ska bara tala klartext. Den är inte inkörd. Den ska vara helt bläcksvart, va? Mm. Då har man gasat på rätt rejält. Och igen. Jag ska inte säga Coca-Cola-burk, men det är ingen... Det är ingen gjutjärnskastrull på det viset. Varför är det så? För att det ska leda värmen och kvickt, snabbt. Och då måste man, och ska det vara snabbt och kvickt och leda värme, så måste det vara hög värme, hög effekt. Ja. Och här kan man, jag vet inte om du kan se det här, men här ser man också det här fiffiga med just de här keramiska brännarna. Det avviker lite grann från det traditionella. Det ser lite high-tech ut, om jag ska vara riktigt ärlig. För det ser ut som att det ser ut som LED-ljus. Ser ut som. Ja. Det är lite high-tech, Ida. Kan vi se? Och nu var det ju eld vi skulle prata om egentligen och ved, men nu tog du med den här, vilket jag tycker är superhäftigt. Så då kör vi. Vi ska prova den lite. Vi ska prova den och se. Som vi sa, lite grönsaker, inget konstigt med det. Man kan ju alltid, ska vi säga, lika bra som selleri kanske det, men man kan ju alltid hacka sin vitlök, eller riva, vad man vill göra eller passera den. Alternativt så går man till sin lokala asiatiska affär, så köper man färdig hackad vitlök. Det ska vi göra då, för att jag är rätt lat. Vi har också en chilisås här, eller chiliolja, ska jag använda den. Förlåt, nu ljög jag. Svart bönpasta, skulle bara kolla så ni var med. Det var ni inte. Ja, precis. Och chilisåsen har vi där. Men då ska man inte ha någon olja så i den? Ja, vi kommer faktiskt ta den från chilisåsen, eller från chilioljan. Yeah, och så bara gör vi det snabbt och enkelt. Lite lätt. Det doftar ju väldigt bra nu, och då kan jag säga att då doftar det ännu mer sen. Ja. Och nu står vi inomhus. Vi har stått här ett par gånger tidigare med... olika sorters tillredningspryttlar, och det kommer att bli lite... Men så är det. Så är det. Och vi ska ändå bara göra det lite lätt och enkelt, va? Så att vi bara utsar lite grann av den här... Nu ser ni kommer bara ryka här i bilden. Ja. Och snart ryker det ordentligt och då går brandlarmet, men det skiter vi. Så. Så. Vad tar längst tid, Roy, av grönsakerna? Av vad? Ja, den går ju snabbast i alla fall, va? Så jag skulle tro att den och den tar längst tid. Precis. Nu har vi dratt in lite grann här, va? Ja. Vaggy, våra Scandinavian Vaggy, våran bites. Och det är faktiskt framtaget för att göra grillspett, lite grytor och för att kunna vucka som vi gör också nu. Och sen kommer... Lite vitlök. Minst garlic. Precis. Färdet, hur gott den till dig. Det är super. Och det viktiga här också att... Även om du har en schysst panna, du måste antingen röra mig. Antingen kan man köpa en sån här, den här är superbra. En liten sån buksa. Eller så tar man en helrig slev hemma. Ingen träslev. Och sen så, måste ändå och sen så är man en sån buckare. Ja, precis. Och jag menar, ni kan ju se här. Det börjar se rätt okej ut. Och det, redan. Det luktar helt okej också. Så ja. Löken. Nästa. Så ja. Bara skjutsar vi runt den lite lätt, utan att spilla för mycket. Man kan säga så att det syns, jag hoppas att det syns att det är hett. Alltså... Känner du chilien? Ja, ah, we like, va? Det var därför jag hostade till. Ja, här har vi skillnaden på Roy och mig. På en liten kleinis och en som tål. Ja, en som saknar doft. Ja. Så. Och det viktiga här är också lite grann, tycker jag själv, va? När man nu gör det, det ska ju inte vokas i 7 timmar. Nej. Vi ska ändå vara grönsakerna ska ju vara knapriga. Det ska vara den här. Ja, det kommer från Stockholm, men jag säger fräschören, men det ska vara fräscha grejer, va. Säg det igen. Nej, det ska vara lite fräschör när man är. Ja, det är klart det ska. Och inte för mycket. Nej. Här har vi en rätt vettig grund, ska inte förstöra grejer. Det vi kan göra här nu, bara för lite dra ner värmen. Det är en svart bönsås. Tjoff in med den. Svart bönsås, tjoff, var det. Köper man också färdigt. Det är... Oftast är det ju ganska gott. Det finns en hel del asiatiska butiker i många, många stora städer. Ja. Så tar vi här, tack så mycket. Går du åt, eller? Nej, jag skulle... Nej.
Jag blir bara så tårar när jag ser någon som så, kan va? Hantera prylar. Och det räcker rätt bra så här. Ja. Så är vi färdiga med. Har vi nu haft en tjockare pjäs? Då hade vi till och med rätt mycket tid. Ännu mer tid nu, bara för att hetta upp detta gudset. Och problemet med det är att när vi nu stänger av här. Det här håller ju värmen riktigt, riktigt dåligt. Nu sa du pjäs. Nej! Tre gånger! Yes! Ja, vi får hitta någonting. Ja, det är bra. Det här glömde vi nästan, men det funkar bra nu. Ja, men den behöver bara typ 30 sekunder. Ja, det är inga problem. Och den behöver, precis, och den ska också vara fräsch och god. Nej, det behöver vi kan äta direkt och här. Vi kan ha det här. Men vi gör så här. Vi har faktiskt här, perfekt. Här har du. Nu ska du få smaka din egen kreation. Och så får vi se. Det är okej. Var det okej? Okay? Var det bara okej? Okay? Du har inte salt i, nej, men vi ska smaka ändå. Och de som har tittat på mig tidigare här i de här sändningarna vet att jag har ju, jag kan ju inte ljuga, det går salt. Liksom inte. Det är lite mer salt, men ser bra. Du känner chili-doften i luften, ja, va? Ja. Det är supergott och det, som du sa, lite mer salt. Annars är det bra, så är det hur bra som helst. Men, ja, det här är både vitlök och chili. Ja. Den kommer nu. Jättegott. Supersnabbt att tillaga. Ja, vad tog det? Tog du inte ens 3,5 minuter, va? Det var därför jag tittade på klockan. Det tog 3,5-4 minuter. Ja. Man kan bara säga en sak snabbt, va? Ja, det får du. Just när man bokar sånt. Dra inte i för mycket kött. Alltså, du ska ha en liten kompostrum, alltså, max en tredjedel. För du har så mycket annat. Du har grönsakerna, du kan även ha i äggnudlar eller risnudlar, vad man nu vill ha för någonting. Detta här är ju inget speciellt, jag menar. Jaså? Vi har vaggekött, men det är inget speciellt. Nej. Det är inte det, utan detta är en bra grund. Här kan man göra alltså precis vad man vill. Och det där är nästan för 3 stycken personer. Och hade du fått i nudlar hade du lätt fått i 3 personer. Ja. Utan problem. Så, precis. Men, nu har vi ju pratat om Morsös gas, alltså, brännare utomhus, Vuken. Där ute tidigare hade vi ju en fantastisk grill på öppen eld med ved. Och sen så kommer vi att på fredag den här veckan. Fredag, ja. Presentera en Europa, Skandinavien, Sverige, nyhet. Grymt. Jag blev själv överraskad för jag visste ju inte det. Nej. Vi har ju en pizza ölkväll där vi lanserar. Eller lanserar gör vi inte. Utan vi bjuder på. Jag har fått chili. Vi bjuder på lite av våran öl. Som vi precis har lanserat. Och sen ska vi baka lite pizza. Och sen ska vi faktiskt gälla lite också och grilla. Vårat carne gusti, det italienska sortimentet. Där får pizzorna. Ja. Men jag tycker det är lite coolt att du har den här. Det är lite häftigt. Det visste jag inte. Nej, jag blev också positivt överraskad. 2 timmar innan sändning, så det är... Sen sa ju faktiskt vi, Andreas, och det vet ju inte de där hemma som tittar. Men vi sa ju att eventuellt vi skulle ha någon schysst tävling där priset var riktigt schysst. Inte bara det här, det är en bingo med det här ordbingon. Men jag tänker så, vi håller det till fredag. Ja. Och på fredag så kommer vi att annonsera ut och berätta om en tävling. Där det kanske är en liten bonus om man tittar på oss. För vi kommer att sända live här utifrån också. Och sen har vi dig här på plats. Ja. Och vinsten är inte dålig. Det kommer att vara en schysst vinst. Det blir en rätt bra grej. Det kommer att bli en jävligt bra grej. Så att ett tips är, kan inte vara här på plats och besöka oss för att träffa Andreas. Så håll koll på sändningarna. För där kommer man att få tips. Och kanske lite ledtrådar till några svar. Till tävlingen. Så att vi liksom uppmanar kanske någon till att titta. Summariskt, Morsö, berätta vilken webbadress ni har om man vill titta på prylarna. Morsö.com och det är Morsö, Morsö.com. Morsö.com. Vi kommer att skriva det i våran, yeah, på våran sajt och vi kommer att lägga ut den här filmningen i efterhand så man kan se den offline om man vill. Och vi kan väl säga så också lite grann som för blindsida dig ännu mer. Är det någon som tyckte det här var spännande? Grillskjuter var fantastiskt som jag bara har. Hojta till, lägg ett PM till er vad som helst. Så löser vi en specialare med dagen i åtanke. Perfekt. Det betyder att en specialare betyder att det kanske är en extra bonus när man köper prylarna.
Så att är ni sugna på att köpa någon typ av produkterna från Morsö som vi har visat här eller som kanske ni har sett på sajten, så skriv in till oss på info@thefatcow.se. Skriv bara Morsö så ska vi se om vi kan hjälpa er med det. Det var ju faktiskt någon där ute som frågade när vi stod där ute och jag lyfte med tältet var man kunde köpa prylarna. Ja. Jag vet inte om vi ska vara så listiga också att vi kanske skriver det på våran sajt. Du får ge mig lite återförsäljare. Sen kanske ni också kommer uppdatera återförsäljarlistan. För det beror ju lite grann på vart någonstans i Sverige ni befinner er. Ja. Ni har ju ett antal återförsäljare runt om i Sverige. Det kan vi säga så här lite, för jag är lite enkelt. Att tittar man på Eldabutikerna eller Mariebergs Brasövaren. De täcker ju landet hyfsat väl. Där kan man ju alltid hitta produkterna. Mm. Sen har vi ju specialfackhandel som här nere i södra Sverige. Vi har ju Sommarboden i Höllviken. Tack. Tappade totalt. Vi har Larssons i Helsingborg. Så här finns ju specialfackhandel. Ja. Men det är nästan bäst att bara droppa någonting till det. Så slussar vi det vidare. Så det betyder det. När man säger droppa så är det så. Är det någon som har lite frågor runt omkring Morsö? Var man kan köpa dem? Man kan få specialpris? Vad var det ni sa? Hur gjorde ni? Skriv till oss, skicka in det på info@thefatcow.se. Vi tar hand om det så tills du får informationen. Så kan det nog bli väldigt bra. Eld, design, Morsö, hygge, multifunktion, jamen. Pjäser. Va? Och det är inte, det är liksom ingen teater utan det är de fantastiska grillarna. Är det något annat, Andreas, som du tänker du skulle vilja så alltså, berätta. Det finns ju hur mycket som helst. Alltså, vi kan hålla på i flera timmar. Va? Jag vet. Men jag tror det är viktigt att säga lite grann. Ta en titt på vår hemsida. Mm. Vad heter hemsidan? Den heter morso.com. Kolla där. Där finns hur mycket inspiration som helst. Som jag sa innan, detta är ju danskt med allt det positiva det för med sig. Ja. Både design och hygge. Så ta en titt där. Ja. Och lite grann så här också att mycket av produkterna, det är ju inte bara en grill. Eller, utan det är även en möbel. Just med designen. Och sen är ju hörde vi multifunktion? Det hörde vi nästan. Hörde vi nästan. För det är ju så. Där ute såg ni att det brann på. Det blåste lite så. Man kan flytta bort järnen. När man är färdig med grillen drar man på de stora vedklabbarna. Ja. Så får du en öppen eld ut i din trädgård. Ett bål. Lite grann så. Ja. Och sen så. Vet du vad? Vi måste visa hur de här biffarna ser ut som vi har gjort där ute. Ja, det får vi. Vill du göra det? Vi har ju faktiskt, innan vi stänger liksom här, så har vi ju faktiskt stått där ute och kämpat på ganska bra. Ja, har ju varit lite kan man nog säga det, blåste på rejält va? Men alltså, skam den som ger sig. Ja. Och vi har grillat någon burgare på järnen där ute och vi hade en T-bone. Tittar vi här. Ja, gör det. Det är nästan bättre. Framförallt är ju den här beautyn. Titta på den här. Den är alltså grillad. Det är ju bara salt på den. Vi kommer att smaka den sen. Det får inte ni se live. Men ja, det är ju lite häftigt. Och det blev jävligt cool att yta på den. Det kan vi ju inte säga något annat om, va? Så att återigen, Morsö, Andreas, sugna på frågor, vad man kan köpa prylarna, hur det fungerar, effekter, gud vet allt vad ni vill fråga om. info@thefatcow.se. Enkelt. Eller kom förbi på fredag. Vilken tid är det på fredag, Roy? Jag tror att vi börjar klockan någonstans efter 11. Så slutar vi någonstans efter 1, 2, 3, vad det nu är. Beroende på vad vi har för väder, vi har ju lite tält här ute. Men vi kommer ju som sagt att presentera en skitcool nyhet. Fornospin, en pizzaugn där det är spinner och grejer. Så vi ska baka pizza. Vi kommer att bränna på lite carne gusto, vårt italienska kött. Det här är carne gusto. Jag har inte mycket mer. Jo, vi kunde prata om det. Vi kunde snacka flera timmar till. Men det har gått en timme, vi håller liksom våran tid. Är det någonting du vill avsluta och säga? Nej, inte mer att tack för att vi kom. Tack för att du kom hit. Ja. Jag tyckte det var jävligt trevligt. Jag har fortfarande chili i lungorna. Det hör ni kanske. Jag får dricka lite mer öl. Men jag är supernöjd. Ja. Bra jobbat. Jag tror att många förstår